välkomna in vår första gäst. Det här är skomakare Petter Plös. Välkommen in. Ja, tack, tack. Ja, det är roligt att vara här. Och som sagt, jag är skomakare då. Jag räknar mig som låginkomsttagare. Jag fixar ju mest lågskor. En gång till exempel, det var en dam. Hon hade sina skor här. Hon kom in med dem och sa att de för sånt oväsen när jag går. Hur då menar du så? Ja, hon visade. Hon tog på sig skorna, gick där inne och det sa liksom hej, hej, hej varje steg hon gick. Jättekonstigt, tyckte vi. Sen kom vi på att det var ju en hejarklack. En annan gång kan jag berätta om. Då kom det in en herre. Han sa, jag skulle vilja ha ett par mockaskor. Jaha, sa jag. Så tog jag fram ett par mockaskor. Nej, nej. Såna vill jag inte ha, sa han. Jag vill ha långa skaft. Det är ju så kladdigt. Ja, det tog en stund när jag förstod vad han menade. Hans mockaskor skulle han ha i lagården när han mocka. Jag gav honom ett par stövlar. Ja, och han blev nöjd. Ja. Det är mycket brandmän som in och köper skor annars. Det är en brandkåren är till köper. De vill ha mycket lågskor, vill man ha där. Man kan ju faktiskt säga att brandmännen är ett låginkomsttagare. Ja, de sköter sig inte. En brandman, han var full som en spruta när han kom. En annan, han pratade slang hela tiden, så jag förstod inte vad han sa. Men den tredje som kom, han hade tagit sig vatten över huvudet. Ja, de är skojiga brandmännen. Deras ledare, han är en gammal militär. Men jag tycker inte han är så bra som brandman. Så fort det brinner så står han där och skriker eldupphör! Det inte fungerar det. Och på grund av att de är låginkomsttagare så har de inte råd att betala mina skor. Det kom in en och lagade sina skor, sen kunde han inte betala. Han fick gå utan skor. Så det chippade om strumporna. Man kan säga att han var skoningslös när han gick. Det var ju bandman förstås. Han blev arg. Han ropade till mig, ta dig i brasan, sa han. Brandmännen är svåra att sälja skor till. De ska ha så konstiga färger. Förstås gillar de ju brandgula skor. Det är lite svårt. Jag har inte så många brandgula. Det är ju inte så vackert. Däremot så har jag lyckats sälja en hel del genom att säga att de är ju faktiskt kolsvarta. Det ser inte så bra. Sen har jag faktiskt en tandläkare som har varit inne och köpt skor också. Jag tycker tandläkare, de är lite som brandmän. Ja, man jämför, jag liksom, båda rycker ut. Ja, fast den ena tänder då och den andra släcker. Så vi gjorde så att han fick skor av mig och i gengäld kunde han laga mina tänder. Jag bad honom att få laga dem så snart som möjligt och han skulle titta om han hade något hål. Så fick jag laga. Det var inte så mycket folk i väntrummet, det var bara en gammal dam. Förlåt, amalgam skulle det visst vara. Sen fick jag komma in. Och det blev dyrt. Han lagade mina tänder. Jag fick en krona över. Därför hade jag inte en krona över. Men det löste sig. Jag fick göra en fyllnadsinbetalning. Det löste sig. För givetvis också. Som tandläkare får man ju göra rotavdrag.